det är Jukioka. Och den här videon så tänkte jag göra en juni-favoriter. För nu är det juli. Och jag är ledsen att den här videon kommer lite sent. Och nu ska jag verkligen försöka göra en favorit varenda månad. Men jag har varit lite tråkig på sistone. Jag har inte testat något nytt. Liksom... I smink så har jag den här först den här lip tint och den är verkligen den är en väldigt fin rosa färg och jag använder den faktiskt som rouge lite grann också och jag har varit helt besatt av den här. Så har jag det här baby lipset och det är i mint fresh och det är typ alltså när man har det när man har det på läpparna så känns det precis som att man har ett tuggummi i munnen och det känns så himla bra. Och det är så jag själv tycker att det här är en väldigt glansig och eller en skimrig och fin eller läpparna blir väldigt skimriga av den också ger den och så tycker jag att den återfuktar säger vi. Den återfuktar väldigt bra också, tycker jag. Och den här paletten. Jag har väldigt mycket gillat den där färgen till ögonbrynen. Och så har jag verkligen gillat massa andra färger och jag tycker den här paletten funkar superbra. Jag köpte den för 128 kronor på Light in a Box och jag tycker den funkar superbra. Sedan så har jag använt mitt EOS väldigt mycket och... Ja, man ser att jag har använt jättemycket av den. Så har jag verkligen varit besatt av rouge den här månaden. Och då har jag verkligen gillat den här rougen. Och jag vet inte vilket märke den är ifrån. Alltså den är verkligen... Den kostar typ 30 kronor. Ja, den kostar typ 30 kronor på Light in the Box. Och jag rekommenderar verkligen den här. Den är... Alltså, det här är min favorit rouge. Den är kall färg om man säger så. Men den är väldigt fin och... Den är typ från... Alltså, det är inget känt märke. Det är från Lucy eller någonting. Så har jag den här borsten och... jag har använt den väldigt mycket. För jag tycker den är superduper bra och applicerar foundation och så med. Och hur kommer det sig att jag alltid, när jag håller en borste och ska visa någonting så börjar jag alltid så här mitt ansikte. Jag har den här mascaran från H&M och jag tycker att den funkar superduper bra för att vara så himla billig. Ja, det var allting på smink. Ja, på... smak så har jag gillat de här extra bubble mint tror jag. Ja, det är bubble mint och de luktar supergott och smakar verkligen superbra och jag känner mig mycket fräschare och så i munnen efter och så. Sedan så har jag verkligen gillat Fanta den här månaden också. Ja! Kort så har jag gillat min Nivea-kräm och den har ni nog sett i väldigt många videos. Wow! Ja, men den har ni nog sett i många videos i alla fall. På hår så har jag den här glissgrejen, men nu när jag läser, jag fick... så här mycket av min mamma, så ungefär, och hon har köpt en annan som ska vara lite bättre, men den här är, jag hittade typ Ultimate Color Oil, Colored Tinted Highlighter här,
Och det har inte jag något av det, så ja, jag tror att det är så i alla fall. Så har jag använt min plattång. Plattång! Jag menar locktång har jag använt jättemycket den här månaden. Och jag tycker att den funkar helt suverän för att bara kosta 150 kronor. Ja, på doft så har jag den här parfymen. Jag vet inte var den är ifrån. Men den luktar verkligen supergott. Ja, alltså det finns inga ord att beskriva den. Den luktar så himla gott. Och jag fick den i julklapp, så jag har använt rätt mycket. Som ni ser där. Men jag har använt rätt mycket. På smycken så har jag först ett sånt här. Jag har två halsband och det ena ser ut så här. Det är liksom så här och så är det en ring i, och jag tycker verkligen det är superduper fint. Det andra ser ut så här och så står det bara oh my god på det. På random så har jag gillat den här handspriten. Den luktar absolut inte gott, men jag tycker att man känner sig fräsch efter. Sen på mode så har jag verkligen gillat den här väldigt mycket. Och den är absolut inte stor. Bara det här lilla utrymmet. Men jag tycker ändå den är supersnygg. Man kan bara ta den på axeln så. Sen så har jag en tröja som ser ut så här. Och jag... Den är grön och jag tycker verkligen den har varit. Jag har verkligen gillat den här fina gröna färgen nu. Jag har gillat mina kortshorts med ögon där. Och det är ett litet mönster här. Det ser ni nu. Och det tycker jag är supersnyggt. Okej, det här var nog min lilla video. Men så syns vi i en annan video. I can't wait.